Klockan är slagen 16.00, så att då är det bara att räkna in. Så där 11 på plan i vardera lag, det är det. Och där kommer signalen och då är vi igång med matchen här. Oskarshamn-Ängelholm. Oskarshamn som börjar med boll här då i vitt från vänster i bild. Här med Stenman som lyfter ut den i luften. Plockas ner på vägen utav Nilsson. Och här är det Gunnarsson som försökte hitta Hedenberg. Nickas ner till Nilsson som sen spelar den tillbaka hem till Svensson. Nilsson. Ut här mot Gudmundsson. Inläggsförsök blockas på vägen. Nytt försök att nå in den här bollen. Hamnar vart? Brubba. Som spelar den via Ängelholm spelar ut till ett Oskarshamns inkast. Ser man tar sig ur det här nu, Oskarshamn. Testar i mitten mot Tesfaye Hapte. Blir fortsatta problem. Nilsson. Mot Samuelsson som får lyfta den där bollen. Tesfaye Hapte först på den, men tre Ängelholmsspelare mot sig. Löser det ändå bra. Och Oskarshamn då kanske med läge att ställa om. Fyra mot fyra situation. Och den bollen hamnar bara hos Uppenberg. Cholak som spelar undan den bollen. Hedenberg görs ner och så kommer den av blåsning också, frispark för Hedenberg. Lång boll ut till höger eller till vänster. Cholak är det som spelar den till Gunnarsson. Karl Gunnarsson som kommer lämna Ängelholm här i sommar för spel i allsvenska Västerås. Och så är det just Gunnarsson då som försöker spela ut den där bollen, men då är Nilsson där. Inkast Ängelholm högt upp i planen. Mm.
Här är ett bra läge som kommer, men då åker flaggan upp också. När Gustafsson är på väg framåt. Men Uppenberg kommer upp bra också med en offside där på Gustafsson. Oskarshamn som rullar igång den snabbt. Långt försök, men bara till Ängelholms målvakt Streifert. Uppenberg lyfter långt. Senast de här lagen möttes förra säsongen alltså här i Oskarshamn så slutade det 3-3. Så möjligheter till mål finns det ju när Brubbe är på väg framåt, spelar för Tesfaye Hapte. Men den djupledsbollen finns ingen Oskarshamns spelare att springa på. Alnator spelar hemåt mot Nilsson som har rört sig in centralt från sin vänsterbacksposition. Den här bollen hittar fram till Alnator. Vidare ut till vänster Niklasson. Här Nilsson. En av de mer rutinerade spelarna på planen. Har ju kaptensbinden också, Robin Nilsson. Allsvenskt spel tidigare i karriären bland annat med Skåne-kollegan Trelleborg. Och så har vi matchens första hörna här också. Och den är till Ängelholms fördel. Vänster fotade Colak då. Som ska slå den här hörnan. In i straffområdet där det finns lite längd. Här kommer Colaks hörna. Undan. Men kvar hos Colak som lyfter in igen. Men den här gången för långt. Och bollen har ganska bra fart ut. Över kortsideslinjen. Colak som kliver upp, vinner där bollen, men Eriksson i Bragic kan ta tillbaka den för Oskarshamn. Den här bollen når fram, det är ett 4-mot-3 situation här nu om man snabbar på lite grann. Den bollen söker man för Radi, men då är Streifert ute först.
När bollen är fint slagen. Ingen offside-flagga heller. Gunnarsson lyfter in och här kommer nicken. Och här kommer också räddningen från Uppenberg som håller högsta klass. Där kom matchens farligaste chans i alla fall, helt klart. Gunnarsson inlägget och Gustafsson med nicken. Men Uppenberg som snor åt sig uppmärksamheten med den där enhandsräddningen. Byter man hörnläggare. Colak finns nu istället utanför straffområdet. När här bollen kommer in. Lågt slagen. Här bollen in på nytt. Stenman nickar den högt. Uppenberg kan plocka ner nästa boll. Vill igång snabbt. Hittar det här utkastet mot Niklasson. Nu Nilsson hittar till Hedenberg. Hedenberg utmanar. Blir av med bollen dock. Burubba. Samuelsson. Farlig väg att gå där. Blir av med den bollen. Och Gustafsson spelar fram den här. Och så ligger bollen där. Hamnar sen hos Eriksson i Bragic. Så det är protester från Hedenberg bland annat. Som vill ha en straff i det där läget. Tesfaye Hapte kommer ner och tar emot den bollen. Försöker vända upp sen. Niklasson ger sig iväg och får bollen här också. Niklasson i kamp mot Lindberg. Och Niklasson med bollen. Lyfter. Och Tesfaye Hapte tar ner den. Och Tesfaye Hapte gör 1-0 för Oskarshamn i den 13:e minuten. På Niklassons inlägg. Så kommer det där målet. Och det är Tesfaye Hapte, Oskarshamns skyttekung, som gör mål när han tar ner den bollen. Och sen med vänstern lägger in den i målet. Och då har vi hemmaledning i den 13:e minuten. Gunnarsson skarvar vidare. Stenman sen är viktigt huvud i vägen. Och nu då ska Oskarshamn skapa någonting mer. Brubba får bollen. Brubba tar en egen väg. Spelar här in centralt. Alnator. Ser om de hittar något skottläge. Alnator. Hemåt Eriksson i Bragic. Brubba. Och så är det lite vägspel och så är det Radi som lyfter. Bollen kvar där. Niklasson för Oskarshamn mot Lindberg i ny duell. Niklasson får med sig den här bollen. Spelar inlägget. Är väl långt.
Colak sätts fast där och inkastet till Oskarshamn. Da Silva Brito nu som ska ta inkastet och tar en ansats, så vi kan väl vänta oss ett långt inkast in i straffområdet. Kvar i spel. Alnator spelar långa passningen hem till Uppenberg i målet. Vågad passning löser sig för Oskarshamn. Men nu är det Burubba som söker Radi, och Radi får bollen. Radi vill hitta för vänstern, men spelas undan och hörna Oskarshamn. Dagens matchboll presenteras av Mark och Grundteknik, Granitor, Grox, GDL och Dufan. Mållöst ännu i övriga matcher. Så bara här har fått ett mål genom Tesfaye Hapte. Kommer in i hörnan. Ligger kvar där Burubba med det där försöket som hamnar över. Gunnarsson. Gunnarsson håller i fortfarande och håller sig också på frispark. Här är Nilsson för Hedenberg. På det där lyftet mot Gudmundsson, som här provar ett inlägg via Oskarshamns spelare. Colak då med hörnan. Tas bort i första ytan av Oskarshamn försvarare. Hedenberg är första ute på nästa boll. Tillsammans med Eriksson sen. Innan den längre passningen kommer hem till Svensson. Lindberg är det här. Nilsson. Svensson då hängt sig kvar kanske. Eriksson. Gunnarsson tar ner. Ska han hitta något skottläge? Gunnarsson tar sig igenom här. Bollen är kvar där någonstans. Tesfaye Hapte tar ner den här. Ska Oskarshamn starta kontring då? Det där är snyggt gjort från Tesfaye Hapte. Da Silva Brito. Och här är Nilsson på väg igenom.
Eriksson i Bragic, Hedenberg hänger upp i pressen, Borubba. Och så Da Silva Brito. Byter man kant. Här är Colak. Blir av med den bollen. Och Radi som sätter fart längs högerkanten. Gunnarsson emot. Radi i kamp med Gunnarsson. Men ingen frispark. Hedenberg för att vända spelet. Stoppas upp. Det vill annan frispark istället. Hög nivå från Demo nu. Gudmundsson. Gunnarsson, Hedenberg får tillbaka ett vägspel. De får emellan. Gunnarsson lägger upp här. Eriksson har kvar bollen ändå. Eriksson lyckas få den till Lindberg. Och Lindberg då försöker med ett inlägg. Lyckas inte den gången. Spelar istället mot Gudmundsson. Hinner han upp den här bollen? Nej, det gör han inte. Och då insparken till Uppenberg istället. När också första halvan av den första halvleken är spelad. Colak för Hedenberg. Alnator tar med bollen. Lindberg emot. Alnator har kvar bollen. Borubba. Spelar Tesfaye Hapte som söker den här passningen och den är mycket bra slagen. Alnator får läget. Men kommer lite för nära Streifert. Da Silva Brito som försöker driva på egen hand. Kan straffa sig när Hedenberg lyfter mot Gustafsson som tar ner på volley. Går omkull. Då man slår ut med armarna.
Borubba. Till Nilsson. Niklasson är det. Niklasson. För Alnator. Och sedan sig iväg Niklasson. Alnator provar själv istället in i mitten. Den bollen studsar ut. Här är då Nilsson. Men det är Gustafsson som snor den. Och sen görs han ner. Och då har vi ett gult kort. Eriksson Ibragic. Som ju... stoppa det där anfallet. Gustafsson som hade farten uppe. Och då har vi en varning på Oskarshamns kaptenen Eriksson Ibragic. Och det är hans första gula kort den här säsongen. Vad som händer här nu när Ängelholm samtidigt som Falkenberg också har tagit ledningen i toppmötet med Torn. Falkenberg som ju var den stora favoriten från den här södra serien att plocka hem ligan och steget upp till Superettan. Man har varit nära några år i Falkenberg, men i år ska bli årets påste. Samt som den här bollen hittar fram till Hedenberg. Hedenberg spelar in i mitten, men där kommer inga Ängelholmare. Eriksson. Eriksson försöker spela den sen, men då är det en tät mur utav vitklädda i vägen. Här är Colak. Hedenberg. Vi är rädda ut. Gunnarsson provar skott upp en berg. Får göra den räddningen. Fint spel i Oskarshamn. Alnator lyckas inte med sista dragningen dock. Nu Colak, bra inläggsläge. Kolla vad som finns. Gustafsson får ingen träff. Gudmundsson då. Har vi snart spelat en halvtimme av den här matchen som har varit ganska jämnt sett till antalet chanser och bollinnehav. Men Oskarshamn leder med 1-0. Och nu med då kanske Borubba vänder upp och spelar hemåt.
Och så är det Nilsson som ramlar på bollen, men det ställer inte till med någon fara. Upp snabbt Nilsson. Här är Niklasson då och Da Silva Brito. Svensson hem, Streifert. Bollen kvar i spel. Nu Oskarshamn kan åter få kontroll på den här bollen. Den här bollen når fram till Niklasson som har en väldigt fin inläggsfot. Här Niklasson provar med vänster då. Och det är Niklasson som assisterade Tesfaye Happ till 1-0 målet med inlägget. Edenberg spelar. Hamnarsson Nilsson via Eriksson. Lyfter den bollen mot Gudmundsson här ute till höger som nickar in i boxen. Och då kommer Uppenberg ut. Och Oskarshamn får läge att ställa om. Uppenberg hittar den passningen i mitten. Eriksson i Bragic. Sen upp här Burubba. Radi. Da Silva Brito. Niklas om ett långt inkast. Burubba. För att hålla det kvar i spel. Lyckas inte med det. Streifert. Sätter igång den snabbt. In i mitten Nilsson. Hittar inga bra alternativ framåt. Spelar den hemåt istället. Nu är det 10 minuter kvar av första halvlekens ordinarie tid i alla fall. Gunnarsson. Använder sig av Colak som försöker hitta Hedenberg.
Så har vi spelare som ligger kvar där. Det är Gunnarsson kanske som blir liggandes. Och det vore ju inte en bra för Ängelholm att om de skulle bli av med honom nu, om det är så pass allvarligt. Carl Gunnarsson som har en betydande del i Ängelholms laget. Spelet igång här igen. Tjolak för Brubba. Nilsson. Långboll som når Gudmundsson som utmanar Nilsson. Ängelholm, Gudmundsson söker den här bollen in. Uppenberg kommer ut och får till slut tag i den. Såg ut som att det skulle bli farligt där, men Uppenberg får kontroll på bollen till slut. Edenberg nu då. Tjolak med en viktig fot från Oskarshamn i vägen. Och så ny frispark till Oskarshamn. Testfaj haft går omkull. Thank you.
Colak nickar ner, Tesvaj Hapte ut till Radi. Borubba. Ser man inte ett inlägg, gör han inte, utan Colak hinner spela bort den där bollen. Då blir det Oskarshamns hörna och Radi som ska slå den. Radis hörna kommer in här och nickas mot mål, men över från Niklasson. Holms frispark. Se vem det blir som ska lyfta in den här. Det är Colak där. Gunnarsson finns också bakom bollen. Nu Colak spelar den till Gunnarsson. Gunnarsson då, vad finns för alternativ i mitten? Uppenberg vaken. När han plockar ner den bollen. Gudmundsson hinner upp den, med den löpningen det gör han inte. Ett gott försök från Gudmundsson, han satte full fart men bollen rullade lite för snabbt. Samuelsson. Så är det lite slarvigt spel i Ängelholm som ger publiken, som gör att det går ett sus genom publiken när Oskarshamn här nu får inkast då för att skapa sista möjlighet. Och kanske, jag tror inte vi har jättemycket tilläggstid att räkna in. Tesfaj Hapte söker Radi, Colak i vägen och sen hamnar bollen hos Streifert. Någon minut tillägg möjligen, men inte mer än så om jag får gissa. Den här bollen i mitten, Gunnarsson tar sig förbi Hedenberg. Örnblom. Den bollen hittar ingen adress. Uppenberg ut för att hämta.
Alnator. Och så kommer avblåsningen där, första halvlek. Där är vi igång med den andra halvleken. Vi har också fått ett byte då här i halvlek från Ängelholms sida. Pontus Kindberg som kommit in i spel med tröja nummer 4 i Ängelholm alltså. Ersatt Adrian Colak på vänsterbacken. Här är lång boll mot Gudmundsson. Kvar i spel, Gudmundsson. Försöker spela in den här, Uppenberg. Säker i målet. Ja, frågan om det är någon känning eller någonting från Colak då. Det är ju inte så vanligt att man gör ett byte i backlinjen i halvlek. Niklasson snor åt sig den där bollen. Spelar. Får tillbaka också Niklasson som är igenom. Och Niklasson. Men trycks undan av just Kindberg då. Så Streifert kan plocka upp den här bollen. Eriksson. Den här bollen når ut till Hedenberg. I halvtid gjorde Ängelholm ett byte. Utgick nummer 6, Adrian Colak. In kom nummer 4, Pontus Kindberg. Niklasson. Men bollen undan. Hedenberg. Försöker spela men missförstånd där mellan Hedenberg och Gustafsson. Rubba som tar sig igenom det där väldigt snyggt och spelar Radisen. Radi spelar in i boxen och Tesfaye Hapte med ett skott långt över. Ja.
listan. Ja, men då får du vara lite längre i hål i så fall. Burubba görs ner och får frispark. Alnator, Niklasson finns till vänster, Tesfaye Hapti till höger. Det blir Niklasson som viker in och tar ett avslut här, och Niklasson, men det är utanför. Så här såg det ut när Niklasson fick läget. Silva Brito spelar ut mot Burubba som blir av med den bollen. Gudmundsson. Hedenberg nu spelar den bollen och får tillbaka Hedenberg. Gustafsson tar över och skjuter. Och fin räddning av Uppenberg innan bollen sen spelas undan. Da Silva Brito får frisparken. Ja, vi kollar på det där. När Gustafsson tog det skottet upp en berg med en ny räddning. Den här bollen når den ut, gör den inte. Örnblom kommer dit. Nilsson. Eriksson. Gudmundsson. Tesfaye Hapti, han provar med en fräckis. Dagens matchbolla sponsras av Mark och Grundteknik, Granitor, Grot, GDL. Robin Nilsson, ja, det såg ut som att det var ett avvaktande försvarsspel, och det ser ut som att han har svårigheter där också. Nilsson, Ängelholms defensiva inne i mittfältare. Men det ser ut som att han ska spela vidare i alla fall, Nilsson, lagkaptenen. Men också matchtröjor som åker på spelare på bänken, så byten inom kort kan vara att vänta för Ängelholm. Som ju som sagt redan har använt ett bytestillfälle när man satte in Kindberg för Tjolak. Bollen, är den kvar i spelaren, den inte utöver linjen. Nu kommer byten från Ängelholm.
Ängelholm gör ett byte. Utgår nummer 5, Carl Gunnarsson. In kommer nummer 14, Vilgot Karlsson. Man tar ut Carl Gunnarsson alltså. Det är inte Robin Nilsson som får lämna, utan Carl Gunnarsson. Nilsson blir kvar. Och Vilgot Karlsson som ersätter Gunnarsson. Se vad Oskarshamn hittar på här först. Det är Adi som kommer väldigt långt och provar ett skott. Då finns eller spelare i vägen och blockar det skottet. Med det där bytet kan vi väl gissa då kanske att Hedenberg sjunker in mer centralt kanske, och Vilgot Karlsson ut på en kant. Vi får se hur Granqvist väljer att göra. Två byten gjorda, bara ett tillfälle använt då. Byten i halvlek räknas inte som ett använt bytestillfälle. Nilsson som plockar upp den här bollen för inkastet. Gudmundsson nickar fram den här och då kommer offside-flaggan upp på Max Eriksson. Dagens bollpojkar är från T13. Vad fint gjort. Niklasson når man här ute. Spelar tillbaka mot Radi. Niklasson igen. Ska slå ett inlägg då, Niklasson. Alnator, Eriksson, Ibragic. Ändå har inbytte Karlsson ut mot Hedenberg som, Hedenberg som ser ut att fortsätta till vänster. Och Karlsson då på in i mittfältet. Hur många år gjorde Ängelholm i Superettan? Nu lägen då Eriksson som försöker spela mot Gustafsson. Blir inget av det då. Gustafsson nu då. Istället Alnator. Tar sig ur det där. Bra gjort Alnator. Spelar Tesfaye Hapte. Alnator igen, Niklasson sätter fart till vänster. Får bollen här också, nu Niklasson med läge för Oskarshamn. Niklasson försöker spela in och hörna Oskarshamn. Hörnan då från Alnator. Nickas undan. Bruva för att hålla kvar bollen i andra läget. Inlägg Radi. Alnator ska skjuta där. Ja, det gör han och siktar på bortre krysset, men skottet är utanför. Nya biten kommer. Oskarshamn den här gången då. Oskarshamns AIK gör ett byte. Utgår nummer 11, Ahmad Radi. Och in kommer nummer 7, Kasper Burehed. Då är det Radi som har spelat färdigt. Och in med Kasper Burehed.
Nilsson före Gudmundsson och spelar ut den till inkast. Och då har vi återigen byten. Många byten här nu på kort tid och ganska tidigt i matchen ändå. Ängelholm. Lindberg försöker spela in den där, går inte. Samuelsson. Ängelholm gör två byten. Utgår nummer 8 Leo Hedenberg och 19 Johan Gudmundsson. In kommer nummer 21 Tim Anidon Persson och nummer 3 Jonathan Nilsson. Ängelholm då som gör två byten, tar ut båda kantspringarna, Johan Gudmundsson och Leo Hedenberg. För att få in pigga ben på de offensiva positionerna. Det är fyra byten gjorda, ett byte kvar för Ängelholm. Eriksson här. Karlsson som försöker nicka in den där i boxen. Örnblom. Och sen hamnar bollen hos Lindberg. Svensson. Men sen kan man inte göra så mycket av det där. Uppenberg. Karlsson ramlar då i pressen, men här kan det komma ett skott ändå. Och då är folk i vägen. Nu är jätteläge ju Karlsson. För en kvittering. Inhoppande Vilgot Karlsson kvitterar för Ängelholm. Och vi tittar på det direkt. Eriksson som ser Karlsson där, som får mycket tid på sig också att sikta in sig och sätta den där bollen i mål. Och då har vi kvitterat läge 1-1. Karlsson som gör sitt första mål för säsongen här. Gjorde ett mål under föregående år i Ängelholm då i ettan. Här är Karlsson igen, ska göra mer. Ja, får en hörna i alla fall för Ängelholm. Är hörnan. Hänger kvar där i luften.
Örnblom. Det finns många spelare där. Kvar i Ängelholm anfall. Nilsson får ut den mot, men är den kvar eller har vi en hörna eller inspark, eller vad har vi? Inspark har vi. När Svensson inte lyckas rädda den kvar. Niklas Svensson är inte den mest tekniska spelaren som hamnade där uppe. Desto starkare i försvarsspelet Svensson. Samuelsson, Örnblom för Nilsson och Jonathan Nilsson då som har kommit in. Nilsson kan inte få fram den här. Da Silva Brita. Lindberg kommer dit. Alnatora kvar bollen ändå. Och den där bollen hamnar inte till någon lagkamrat. Alnator, kontringsläge. Niklasson med farten. Alnator, vad gör Alnator av bollen då? Spelar ut. Skott kommer över. Bollen in centralt, Nilsson. Nilsson. Lindberg. Robin Nilsson, långboll mot Karlsson. Som håller den kvar i spel och det där inlägget. Nej, den är inte kvar i spel. Utan det är en inspark till Uppenberg. Applåderna kommer nu för nyinbytte Oskarshamn-spelare. Det är inte bara ett byte man gör här. Ja, men jag också måste tänka om, man skulle ju förut bara försvara hem den där 1-0-ledningen. Men nu måste man tänka om man ska ha 3 poäng i alla fall. Ayomide Jibodo har kommit in där som vi ser, nummer 23, som var i samråd med Niklasson där en stund. Kortraj också, som joggar in, och lika så Turall. Ja, trippelbyte med andra ord från Oskarshamns del. Här har vi då Jibodo, Niklasson.
Gustafsson. Den här mot Karlsson, men offside på Vilgot Karlsson. Tre byten. In kommer nummer 77. Jerome Kudraj. 23. Ayomide Jibodo. Och nummer 6. Ahmed Tura. Då är det Borubba, Alnator och Da Silva Brita som går ut. Det vill säga hela inne i mittfältet i Oskarshamn görs om här. Niklasson med det här inlägget som når nästan Tesfaye Hapte. Med bollen kvar, Kurtraj. Men Nilsson kan få undan den en bit i alla fall. Oskarshamn som får möjlighet att plocka in bollen igen. Då är båda lagen efter här också. Ett byte kvar var att göra. Se vad Ängelholm gör här nu då. När man hittat upp här Amilon Persson spelar för Nilsson som försöker spela ytterligare en passning. Kurtraj. Svensson läser den och Svensson högt upp igen. Eriksson söker Karlsson. Får man en hörna av det? Ja, det får man. Får man vara nöjd med ändå Ängelholm med den där att man får med sig en hörna. Hamnar hos Uppenberg där. Det var svårt att se riktigt vart den här bollen låg. Men Uppenberg som har koll på det till slut. Här rapporterade också Torslanda. Utökat till 2-0 mot Eskilsminne. Och Falkenbergs överkörning fortsätter. 5-0 just nu till Falkenberg. Som ju också är Falkenberg nästa motståndare för Oskarshamn. De ska ju bege sig till Halland och västkusten för att möta Falkenberg nästa omgång. Medans Ängelholm spelar Skånederby mot Lund nästa helg. Mer om det lite senare. Här är Karlsson. Sen är det slarvigt i Oskarshamn som ger det där inkastet till Ängelholm och Lindberg. Örnblom. Hög boll. Eriksson i Bragic nickar undan. Kurtraj. Sen blir det en löpduell, Streifert som kommer ut för att spela undan den bollen. Nilsson. Kvarten kvar, ordinarie speltid, inga jätteavbrott heller. Men någon eller några tilläggsminuter brukar vi alltid kunna få på den andra halvleken. Sen är Starvid från Ängelholm då istället. Summan på 2130 och lottnumret är 1987. På tavlan har vi 1987.
87. Mycket fel pass nu från båda lag. Lindberg som sorterar sina spelare innan han nu ska kasta och göra det till Karlsson för att sen få tillbaka. Blir av med den bollen, Niklasson. Turall. Eriksson i Bragic försöker hitta upp på högerkanten. Tesfaye Hapte blir av med bollen, Eriksson. För att Ängelholm kanske ska ställa om. Vill ha en hands där på Terrell, och det får han också. Bollen tar ju på handen där. Intressant avslutning som vi vandrar in i. Om något lag ska trycka på här extra för 3 poäng. Karlsson. Den bollen rensas undan. Frispark Ängelholm efter delen Niklasson Lindberg. Karlsson som kommer ner för att slå den här frisparken. Den är hårt slagen och skarvas vidare. Innan den sen hamnades upp en berg. Så drar en snabb utspark. Ny frispark Ängelholm. Den här gången lite högre upp i banan. Då är det Kindberg där som står vid bollen. Här kommer frisparken från Kindberg. Resulterar i en hörna. Hörna här som kommer att slås i den 80:e matchminuten. Niklas Sundman i första stolpen, men bollen hålls kvar Nilsson med det där skottet över. Stenman som lyfter den bollen. Tesfaye Hapte försöker skarva vidare mot Gibodu.
Bollen hamnar nu hos Niklasson. Inlägget, Burehed finns där borta, men också Kindberg. Sen den här bollen, Turall som provar. Rätt i nypan hos Streifert. Tittar in bakom backlinjen. Gustafsson Uppenberg får inte mycket tid på sig. Bollen ut till inkast. Kindberg ska kasta igång. Gör det här mot för Svensson. Courtrai får uppvaktning och Eriksson tar över bollen. Nu spelar han till Karlsson. Nu då Svensson. Gustafsson. Svensson lyfter ut Karlsson med mycket yta. Tar kliv inåt. Karlsson. Innan den längre bollen kommer hemåt för Svensson. Och Nilsson. 84 matchminuten. Lindberg. Spelar vidare. Nilsson Lindberg. Sitter han hem då till Niklas Svensson. Som lyfter en ny boll ut till höger. Men den här bollen blir lite väl högt. Lyft på. Då ska vi se om Oskarshamn då istället kan skapa ett anfall för ett ledningsmål. Jibodu har kvar bollen. Jibodu, Niklasson finns med honom. Spelar också på Niklasson. Niklasson då, vad hittar han på? Tar ett skott. Men det blir inget farligt för Streifert. Som rullar ut snabbt. Se om Ängelholm går på den här snabba kontringen. Ser inte ut så, inte så mycket spelare som följer med här. Milon Persson. Och hörna för Ängelholm. Ja, hörnor har man haft några stycken. Ska vi se om man också kan få ett mål ifrån hörnflaggan. Om det är Karlsson eller Kindberg. Kindberg blir det som ska slå den. Här finns ju Örnblom bland annat. Svensson också. Jonathan Nilsson kan väl också lägga till den där listan för att nämna några som här kanske kan göra någonting. Kindberg. Och bollen, vad är den kvar i spel? Inspark är dömt, men vi har en liggande spelare från vardera lag här som tar sig för huvudet båda två om man skallade ihop med varandra kanske. Ja, då ska de sista bytena göras också. Ett för vardera lag. Innan vi sen har de 22
spelarna som ska slutföra den här matchen. 86 minuten är vi inne i nu. Dagens matchbollar sponsras av Mark och Grundteknik, Granitor, Grunt, GDN och Bufab. Oskarshamns AIK gör även ett byte i avbrottet. Och in kommer nummer 21, William Arvidsson. Och ut går nummer 9, Jonathan Tesfaye. Forwardsbyte när Tesfaye Hapte lämnar för Oskarshamn. För att istället då ge plats för William Arvidsson. Som anslöt från Smedby i division 4 inför den här säsongen till Oskarshamn. 15 mål i division 4 för William Arvidsson. 20-åringen under förra säsongen kommer in nu för Oskarshamn. Jagar sitt första första mål i Oskarshamn-dressen, gör han fortfarande. Och nu är väl ett bra tillfälle att kliva fram och bli matchhjälte. Gibodu kollar inåt. Nilsson, Gibodu släpper ut till Niklasson. Niklasson minläggs försöket. Andra bollen har han kvar, Niklasson. Ny rensning. Sen är bollen hos Courtrai. Och så offside. Avblåsning där. Blev inget Ängelholmsbyte. Det kommer nu istället. Ska vi se vem där man tar ut och vem där man tar in. Det är André Gustafsson som springer av planen. Även där då ett forwardsbyte. Ut går nummer 27, André Gustafsson. Och in kommer nummer 22, Enes Al-Havlari. Enes Al-Hamlawi som kommer in då, också en ung spelare, egen produkt från Ängelholm, som gjort ett mål i ettan den här säsongen. Kommer in istället för André Gustafsson i slutminuterna. Här är just Al-Hamlawi. Lindberg får bollen här. Görs ner och frispark för Ängelholm i den 90:e minuten. Snart får vi också veta hur mycket tillägg vi har att jobba med. Här kommer frisparken. Utan touch, rakt till Uppenberg. Niklasson. Många spelare med honom nu. Niklasson spelar den här. Bollen och Kindberg kastas in. I anfallet inte över. Gibodu. Med det där skottet utanför. Och det där var en viktig tackling från Kindberg. Nu är det stora frågan hur mycket tid vi har kvar.
och hur poängfördelningen blir. 1-1 just nu. Och då skulle det innebära att man får en poäng var. Om vi inte får något mer mål. Jibodu går på egen hand. Ja, det kan bli någonting ändå. Petar den vidare för Burehed. Vad gör Burehed då? Kortraj skjuter. Blockas på vägen. Och sen en misslyckad rensning från Eriksson. Karlsson och bollen rätt in i mitten. Turall. Arvidsson då. Arvidsson vinner Oskarshamns hörna. Jerome Courtray som slår hörnan. Här har Courtray. Men blir ingenting. Ingspark Streifert. Demo som kollar ner på klockan. Vad har Dino Demo kvar? Hur lång tid har vi kvar för de här lagen att göra något mål? Vi har passerat 92. Så då kan vi väl räkna ut att vi ska till 93 åtminstone. Sen är det misslyckad mottagning och Oskarshamn i inkastet då istället. Stenman hem till Uppenberg som gör med den rensningen. Hittar Jibodu. Niklasson Arvidsson finns i djupet men passningen är för lång. Streifert. Då har vi också passerat 93. Har vi då upp till 94 och spelar då till och med. Ja, ska vi få ett mål eller inte? Alhamlavi. Han vinner tillbaka bollen Alhamlavi. Men tar han sig därifrån då. Bollen ut. Oskarshamn inkast. När vi är 5 sekunder ifrån att klockan står på 94. Finns det någon tid kvar? Se här, det ska ha någon diskussion här. Robin Nilsson och domare Dino Demo. Vi har inte fått någon utannonserad tilläggstid. Så vet inte när det tar slut. Den här bollen till Uppenberg. Domaren vinkar igång den nu. Courtray med lyftningen. Lindberg håller undan för Niklasson. Och Lindberg är inte så bråttom igång heller. Och där kommer slutsignalen efter 5 tilläggsminuter. Och det slutar 1-1, delad pott mellan oss.